Ja, V75-ans första avdelning, Lady Snatchlopp, stoeliten till hästen som är på väg mot 7 miljoner intjänade kronor. Melby Free tar sin 11:e seger i den 16:e starten. Tränar och kör gör ju Björn Goop, och han är i vinnarcirkeln nu för att ta emot priser och så småningom också hyllningar för framgångarna med Melby Free. För första gången den här Elitloppslördagen, Björn Goop segrare! Härligt, va, Björn? Ja, det är allas dröm, alla som håller inne på den här sporten och är aktiva, att få vara här i vinnarcirkeln på Elitloppshelgen. Det är stort att bara få delta på vinnarcirkeln, det är liksom grädden på moset. Jag menar det, och apropå stort, Melby Free, vilken tjej hon är. Ja, hon är en fantastisk tjej. Hon har det lilla extra. Hon plockar alltid fram det lilla extra när det gäller också. Jag ska inte säga att hon utmärker sig inte för någon annan när man tränar och sådär. Men att just när man tävlar med henne så hon tar fram det där extra. Om vi tar den första delen av loppet. Om du fick drömma på vilken position du skulle hamna i, var det ganska bra som det blev? Ja, det var både ett och två hack längre fram än vad jag hade hoppats på. Men det löste sig perfekt. Jag hade rygg på Pippo och... Ja, men det har varit perfekt. Jag var såklart orolig ute i första sväng när han inte ville ha döden, så det har varit väldigt långsamt. Men hon kändes jättefin in i sista sväng och ja, hon gick bra. När du kastar loss då i sista sväng, beskriv styrkan i henne just då. Hon länger på sig, hon blir större. Hon liksom tar ut steget och hon verkligen liksom lägger sig ner och vill verkligen förbi dem direkt, så att hon har en sån här härlig inställning. Sen var det många av de här Goop-fantasterna där uppe som blev lite oroliga en bit in på upploppet. Beskriv striden. Ja, men den hästen i ledningen gav sig liksom aldrig. Den ville komma tillbaka och Fri tyckte, jag sen sett hon tyckte att det var över. Men klart att hon började bli lite trött. Hon har bara gett lopp i kroppen innan och hon har knappt gått fortare än 1:30 i träningen. Så att det är klart att det var lite mjölksyra fick hon. Men farten gör henne gott och sen så, hon vill ändå inte släppa in henne utan hon försvarar sig bra. Du, Björn, om en liten stund, lopp 7 är det Sweden Cup-finalen. Vet du om det blir några förändringar på Chief Orlando? Det blir byte av vagn. Det blir byte till en riktig amerikansk vagn istället för en vanlig svensk modifierad amerikansk vagn. Så att det blir det som skillnaden, annars är det ingen ändring. Kändes som han gjorde ett väldigt bra lopp? Jag tycker det. Han kändes fin, han gick bra och jag var nöjd med hästen. Lycka till där och stort grattis till det. Tack, Peter. Vi tar ett par ord med ägarrepresentant för Melby Gård också, Anneli Embretsson. Gratulerar. Tack så jättemycket. Hur glad är du just nu? Ja, det går nog inte att beskriva. Vad har varit speciellt med Melby Free, tycker du? Ja, men hon slutar aldrig att imponera. Hon bara överträffar sig själv varje gång. Har hon överträffat era förväntningar med det hon har gjort? Hon har ju varit fantastisk nu, fjolårssäsongen bland annat och så nu igen då. Ja, jag tycker hon överträffar sig jämt. Hur nära följer ni era uppfödningar och de hästar ni äger? Jag är alltid på plats när man kan, när inte det är förningar och sånt hemma. Stort grattis, njut av den här segern. Tack så jättemycket. Melby Free alltså och Björn Goop inleder V75.